Idag tänkte jag berätta om elektrostatisen amerikanska Martin Logan. Martin Logan har gjort elektrostater sedan 1983 och är världens största tillverkare av den här högtalarprincipen idag. Har man en gång hört en Martin Logan så glömmer man inte bort det. Jag hörde själv Martin Logan första gången i mitten på 90-talet och det var en helt oförglömlig upplevelse. Ljudet svävar fritt, det bara sprätter detaljer i luften. Otroligt oansträngt, krispigt. Det lät inte som någonting annat som jag hade hört. Det är ett av de här ljudminnena som man bär med sig hela livet. Och så är det med Martin Logan, att har man väl hört dem så kommer man ihåg det. Det låter som ingenting annat. Jag ska berätta lite mer om Martin Logan. Hur fungerar då en elektrostatisk talare? Jo, men i princip är det ganska enkelt. Den består av tre huvuddelar. I mitten, det som är genomskinligt, så sitter en plastfilm som är hårt uppspänd. Den här filmen är lätt, den väger mindre än luft och ungefär en åttondel så tjock som en människans hårstrå. På framsida och baksida av de här gallren kallas för statorer. Så man leder in musiksignalen i en transformator som omvandlar upp den till högre spänning och så har man plus och minus i de här gallren eller statorerna. Och i takt med musiken så byter plus och minus plats, vilket gör att filmen rör sig fram och tillbaks och så skapas det ljud. Och en fördel med det här är då att ett så här stort membranyta behöver röra sig väldigt, väldigt lite för att skapa ljud. Och det gör att man får extremt lite distorsion. Ungefär som med honungtalare. Lite rörelse ger lite distorsion. Nackdelen är väl då att det finns inte så mycket plats att röra sig på. Så att en sån här högtalare kan inte spela bas. Den spelar diskant och mellanregister. Så bas fyller man på med en dynamisk bas i botten. Och det här har Martin Logan gjort sedan tidigt 80-tal. Och man har lyckats få ihop det väldigt, väldigt bra. Gamla modeller kunde man kanske höra, där spelar basen, där spelar lite startpanelen. Så är det inte längre, nu smälter de ihop väldigt, väldigt bra. En annan fördel med en sån här stor panel är att man har inget delningsfilter i diskant och mellanregister. Utan signaler hela vägen in, diskanten utgår från mitten, där spelar mellanregister så långt ner som det bara går. Då har man inga fasvridningar och fasfel och övergångar mellan diskant och mellanregister, det hänger ihop. Helt sömlöst, vilket är en väldigt naturlig återgivning. För- och nackdelar med den här principen då? Ja, man kan tolka det lite grann hur man vill, men det finns en del egenskaper som är speciella för elektrostater som är på gott och ont. Bland annat så planelen är ju helt rak. Och det gör att den skickar ljudet rakt fram, den sprider inte i höjdled. Det gör att om man sitter och står upp så kommer högtalarna att ändra karaktär. Det kan ju vara en nackdel. Men det kan också vara en fördel för att du får inga problem med golvreflexer och takreflexer som annars ska dämpa eller diffusera. Detsamma gäller ju spridningen i sidled. Den är lite väl så, den sprider ungefär 30 grader i sidled. Det gör att man har ett, å ena sidan lite mindre sweet spot, men å andra sidan slipper mycket problem med sidoväggar. Sen så är det så att den spelar ju lika mycket bakåt som framåt. Så man får tänka på lite grann hur det ser ut bakom högtalaren. Man kanske inte helst ska ha en hård betongvägg utan gärna något som dämpar eller diffuserar lite grann. Och samtidigt så fördelen med det är ju att du får ju fylla hela rummet med musik och du får ju 3D-perspektiv som är helt oslagbart. För er som varit med länge i svängen med Martin Logan så har man noterat kanske att de har blivit mindre och mindre. Och det är för att man har gjort panelerna både styvare i kanterna och man har mera hål och mindre galler i statorerna numera. Så att en elektrostat som Martin Logan för 15 år sedan, den var ju så här stor. Det här är nu den största panelen, den blir inte större än så här. Den är dessutom genomskinlig och själva baslådan är väldigt liten. Så det här är en högtalare som försvinner i ett hem och väldigt lätt att möblera med. Ett tips om man nu har det på Martin Logan och vill ha bästa ljud. Det är att man vinklar upp den så att den står 90 grader mot det, då kommer man få ett ändå bättre ljud än då man kompromissar lite grann och har den uppåt vinklad. Nackdelen blir ju då att gör man den på det här viset så blir det ändå tydligare vad som händer när man sitter och står. Men man får ändå utgå för att köpa en sån här högtalare som nu kostar 100 000 kronor. Så gör man det för att man vill lyssna fokuserat och ha det så bra som möjligt. Då kan det vara poäng att vinkla högtalaren på det här viset. Testa det. Martin Logan har 4 stycken hybridmodeller. Det här är den näst största. Den minsta är väl i den högen och kostar 27 000 kronor. Den största
ser ut ungefär så här och kostar 150 000 kronor. Kom in och lyssna på Martin Logan. Oavsett om du gillar eller inte så kommer det vara en upplevelse som inte påminner om någonting annat. För att det finns inget som låter som Martin Logan.